Ja, med en timme så går vi på scen, ja. Första gången på Gröna Lund och spela? Ja, första gången någonsin på Gröna Lund. Mm-hmm. Ja, som artist. Fick vara med ett litet gästinhopp när The Ark spelade här för några år sedan. Så, men nej, jag gjorde det första gången. Mm. Hur känns det då? Nerver som spökar lite, eller känns det coolt? Nej, det känns som alla är så utsövda, nyktra och välsynkade idag. Alltså, så det ska bara bli kul att gå upp och spela bra. Ja, på något vis. Jag har haft paus en dag, tack och lov, innan den här spelningen. Så man har nu kommit ikapp lite grann. Har det varit en galen sommar? Nej, vi har spelat ganska lite, men tufft. Tufft flera spelningar i rad har jag börjat lära mig. Lite nervös eventuellt, men nej, jag vet vad du på med liksom. Men Tivoli annars då? Tycker du kul att åka karuseller och såna här saker? Jag älskar Tivoli, men jag har en vansinnig åksjuka alltså, sen barnsben egentligen. Jag kan inte gunga utan att bli lite yr. Lätt illamående, så såna här... Sista gången jag också kräkte sig faktiskt, så det var 10 år sedan. Jag gillar att strosa runt på nöjesfält, köpa en glass och ta en öl, spela lite så här flipper och sånt där. Men, jag är för attraktionen helt enkelt. Min balansnär är inte byggd för en sån här grej. Eventuellt farfarsbjörn. Fick ett litet åkhäfte här som ligger och brinner i fickan, men jag vet inte vad jag ska göra av det riktigt. Efter spelningen, vi har paus en månad faktiskt. Mm. Jag ska klart, det är det sista lilla på nästa skiva som ska släppas i höst. Sen tar jag en liten utlandstripp till Bulgarien och Turkiet. Jag ska spela lite akustiskt faktiskt inför bulgarer och turkar. Se hur de uppskattar det. Vi spelar mer och mer utomlands, eller hur? Ja, det främst att göra med att jag börjat våga resa utomlands. Jag verkligen, fram till för något år sedan så satt jag hemma i Sverige. Jag kom ingen annanstans riktigt. Jag kom inte över den spärren och skräcken på något vis och börjat resa lite. Då dyker sådana här tillfällen upp. Nej, men jag har inte fattat att vad vi gör här, liksom vad som är köttbullar och potatis i Sverige, är exotiskt någon annanstans. Så det är svårt att ta in det, men så är det. Liksom. Och därför har man ett värde utomlands också. Tjena alla gröna lundare som antingen ser på konserten ikväll eller missar den. Jag heter Christian Entele. Hej då!